Hallå du, men kul här. Idag så ska vi börja vloggen och köpa en liten glass tyckte jag. Tycker jag. Ja, det tycker jag faktiskt. Ica ligger precis alltså det lugnt. Du ser, Ica ligger där. Det är den som där. Det var fel. Sådär, nu är vi klara. Vi har nu köpt den här. Fett goda. Jag ska bara hitta hem också. Jag ser vart vi bor härifrån. Så, då var jag här. Jag tror att det är i bakgrunden också. Ska man göra så här? Det skulle man. Sen ser det ut så här. Det är 10 stycken, då testar vi en här då. Jag testar de här skitgoda. Magnum. Jo. Var den god? Nu är jag på min sjätte, för det är 5 stycken på den här raden och 5 stycken på den här raden. Nu är det 0 på den här raden och 4 på den här raden. Det här är min sjätte och nu ska jag spara sig till matten. Nu sitter vi i bilen för vi är på väg hem. Ja, det är 3 timmar hem. Och det är inte slut på veckan, utan det är bara för att jag ska på begravning imorgon. Så vi... Ja. Mm. Jo. Nu äter vi på McDonalds och jag tog pommes frites och en Big Mac. Och, eller Big Mac, räcker bara att säga Big Mac och kompani. Fan gott alltså. Nu var vi äntligen hemma, så lämna en kommentar, en tumme upp och prenumerera ifall ni inte redan gör det, så syns vi imorgon. Hello!